Välkomna hit. Idag så befinner vi oss på pastorsexpeditionen här i Bromölla. Det är för att dagen då vi spelar in den här andakten inför söndagen så är det ett riktigt snöväder ute. Snön yr och har sig och det ser ut i hela pastoratet som någonting som hämtat ur vintersagor. Och det är helt fantastiskt. Men det gör också att vi blir lite fast där vi är just idag. Så idag så är vi här på pastorsexpeditionen. Och idag så ska vi fira att det är andra advent. Och advent, det kommer från latinets adventus. Adventus Domini, Herrens ankomst. Temat för andra advent är Guds rike är nära. Och i evangelietexten så får vi höra Jesu liknelse om senapskornet och surdegen. Det andra ljuset, det är tänt och vi ska få lyssna till en psalm. Jag läser ur Matteus evangeliets 13:e kapitel. Han lät dem höra en annan liknelse. Himmelriket är som ett senapskorn som en man sår i sin åker. Det är det minsta av alla frön, men när det växt upp är det större än alla örter och blir som ett träd. Så att himlens fåglar kommer och bygger bo bland grenarna. Han använde också en annan liknelse. Himmelriket är som en surdeg, som en kvinna arbetar in tre mot mjöl. Till slut blir allt samman syrat. Allt detta sa Jesus till folket i liknelser. Och han talade enbart i liknelser till dem. Och som vi läste i evangelietexten så talar Jesus ofta i liknelser. Liknelser som ibland går lite över våra huvuden. Dels på grund av att dessa liknelser är 2000 år gamla. Men också på grund av en generell kulturell skillnad och en skillnad i hur vi lever idag. För ett tag sedan på en samling så frågade vår kyrkoherde oss i arbetslaget om det är någon av oss som har senapsväxter hemma i trädgården. En svarade att ja, det har hon. Senap, det växer som ogräs. Och vet vi inte det så kanske vi kan känna oss lite förvirrade kring liknelsen som Jesus använder i dagens evangelium. Senapsväxten, så fort den fått rot, växer och sprider sig obehindrat. Precis som tron då den fått rot. Det är mission,
Det är evangelisation. Ordet som sprider sig och talar genom oss alla. För genom oss så är Guds rike nära. Genom våra ord och våra handlingar så sprider vi budskapet om Jesus. Budskapet om gemenskap i församlingen. En plats där vi alla kan finna ett hem. Det är just detta som församling är och ska vara i sitt esse. Ett hem för oss genom tron, där kyrkan och tron är hjärtat. Samlingspunkten som för oss alla samman. Ordet, det slår rot. Och när det väl fått fäste så kan det fortsätta och sprida sig obehindrat. Jag tror på en Gud, en enda, en konstnär som målar liv. Så tar han ett ord och formar en evighet inuti. Jag tror på en Gud. Låt oss så vända oss i bön till Gud. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och vi ber tillsammans om Herrens välsignelse. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giva oss frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.